Så i går, det var noget så rimeligt, så jeg sagde, Burger King. Og hun bare, det er Burger King. Jeg bare, nej, det er Felix. Og så var det sådan for sent. Og sen så pissede jeg hende i örat genom telefonen. Filmer du? Ja. So, this is the life of us. The days of our lives. Nu vill säga, radera hard drive. Access denied. Did you remember to back up? Yeah, I did. I did the sweep and the pink bunny and the swivel swabber. What's the pink bunny in another word? No. Ska vi logga in? Logga in. Super duper mega 24. Ah. Nu har du mitt lösenord. Nej. 300. Andra armen så pissigt. Skriv en hälsning till den här va. Skriver. Hej då. Brun och läskig. Och sen. Stopp, men inte skakad. Brun och läskig. Ja, fast den här var lite gullig för mig. Lite för gullig. I need to have a pee. And we got a cookie. And we got a cookie. Har du kul? Ja, det är trevligt. Miss me business, nej. Nej, jag skojar bara. Klart det. Jo, det är miss me business, fan vad dum jag är. Paramore, Hayley Williams. Ha på låten. Nej, Hayley Williams. Stäng av! Hit on your face. Hayley. I will poop.